Välkomna till Svenska kyrkans monter och se människan sen. Vårt nästa seminarium har rubriken När ytan rämnat. Och hit till scenen så hälsar vi nu Katarina Ramqvist, författare, och Ylva Leitzinger, präst i Svenska kyrkan. Varmt välkomna. Tack. Ja, Carolina, du är varmt välkommen till Se människan sen. Och det är första gången du är här, förstod jag. Mm. Du är journalist, författare, samhällsdebattör. Mm. Har jobbat som chefredaktör, skrivit och kritiker, bland annat i DN. Skriv i Fittstim. Och mängd olika mer saker du har gjort. Men några saker lyfte jag så här inledningsvis. Och nu har du skrivit en ny bok, Den vita staden, som vi har framför oss. Och det är en fristående fortsättning på Flickvännen. Och i de två böckerna och i denna bok vi ska samtala om så får vi lära känna och möta Karin. Vem är Karin och hur ser hennes livssituation ut i den vita staden när vi möter henne? Mm. Karin är en kvinna som kommer från den övre medelklassen, tänker jag mig. En vit svensk kvinna som har valt att leva tillsammans med en rånare. Jag tänker att han kanske rånar värdetransporter eller värdedepåer i Västberga med helikopter. Och han är lite av en liksom, nyckelfigur inom den grova organiserade brottsligheten. Och hon, det man kan säga kanske för mig är de här böckerna väldigt fristående, eller de är liksom snarare än att Den vita staden är en uppföljare, så är det liksom en till bok om Karin eller en annan bok om Karin, och det finns kopplingar emellan dem. Men det man kan säga är väl att i Den vita staden så har allt det hänt som hon i Flickvännen har varit rädd för och blivit varnad för ska hända. Hon har blivit lämnad ensam kvar och har ett litet barn nu. I Flickvännen så den utspelar sig under 3 dagar, och det handlar om hur hon går hemma i sitt hus och väntar. Och den handlar ganska mycket om att vara orolig och att liksom vänta på någon som gör någonting eventuellt farligt. Och i den här boken så har det här farliga ju skett, kan man säga. Hur växte karaktären fram? Vad var det som gjorde att du beslutade för att det var Karin som skulle få berätta den här berättelsen? Första gången när jag skrev om henne så var det så att jag hade tänkt väldigt länge att jag ville skriva en roman om en kvinna som lever med en yrkeskriminell. Och jag tror att det hade att göra med kanske att jag själv hade växt upp med liksom glorifieringen av män som använder våld och brott som någon sorts populärkulturella ikoner. Jag lyssnade väldigt mycket på hiphop när jag var liten. Jag umgicks mycket med pojkar och jag såg mycket sådär liksom maffiafilmer och så. Och då ville jag på ett sätt skifta det perspektivet, för där fanns det ju alltid en kvinna i bakgrunden, och jag ville istället plocka in henne i centrum och skriva om henne. Men det var inte förrän jag förstod att hon skulle ha en ganska stark fascination för yta och materiella ting som jag visste hur jag skulle kunna skriva om henne. Hon har en stark längtan efter konsumtion, som jag ju tycker förenar. Man brukar ju säga att den kriminella världen drivs av en längtan efter konsumtion, men jag tycker ju också att den värld jag själv lever i till stor del drivs av samma längtan. Och det är också någonting som förenar mig med Karin, den här att leva i det ganska mycket. Mm. Så då blev det liksom lättare för mig att förstå hur jag skulle skriva boken, när jag kunde addera det, den dimensionen. Och nu återigen i Den vita staden så har hon ju, som vi antydde här innan, hon har liksom blivit av med den här ytan. Den finns inte längre på samma sätt, utan nu så lever hon mer i någon sorts förfall, som ju också är
återigen då det vi, jag med min författarröst kanske, men också hennes familj och hennes vänner och framförallt kanske läsarna har varnat henne för. Så är det nu i den här boken. För det är fascinerande med Karin, för att hon lever ju ett så fullständigt annat liv än de allra, allra flesta människor och kvinnor. Hon lever ju nära den djup brottslighet som få människor är nära, statistiskt i alla fall. Och ändå så är det väldigt många, tror jag, som läser om Karin och är med i dina böcker som känner att det här är också en berättelse om mitt liv. Mm. Och det är nog fascinerande med ditt sätt att skriva, Carolina, för att du fokuserar yta. På ett plan rör du dig väldigt, väldigt mycket i bokstaven och det här manifesta. Men det rummet mellan orden och meningarna är ju oerhört djupt och existentiellt. När jag säger så, vad tänker du? Ja, det är ju ett fint sätt, eller det låter väldigt bra för mig. Och det är väl så jag vill skriva, tror jag. Verkligen. Och jag tänker att det blev kanske extra, alltså den här romanen vill ju skildra en utsatthet. Och jag tror att det fanns en massa olika skäl till varför jag ville göra det. Många människor undrar om jag ville straffa Karin, därför att hon är en romanfigur som man kanske irriterar sig på i Flickvännen, för att hon lever ett omoraliskt liv. Men jag ville ju förändra hennes situation, och jag ville se hur vi skulle se på henne. Alltså om vi vet att hon själv har valt det här. Hon har sig själv att skylla på ganska många sätt. Hon hade inte behövt hamna i den här situationen som hon är i, som ju är en svår och utsatt situation. Och då ville jag liksom se om man kunde känna medkänsla med henne, även fast hon, alltså trots den hon är. Jag ville liksom se den här utsattheten som ett ganska avgränsat rum. Och jag tror att det berodde på att jag själv var, att jag såg svårigheter runt omkring mig i min egen verklighet. De människor som befinner sig i problematiska och svåra situationer där det nästan blir som ett rum i rummet. Alltså jag tänker till exempel på EU-migranter som ber om pengar på gatan. Det var ett nytt inslag i gatubilden där jag bor när jag började skriva den här boken. Och det de gjorde då, eller det de fortfarande gör, det skapar ju på ett sätt det här rummet i rummet. Därför att det är lätt att gå förbi, eller det är lätt liksom någonting som sker där man ber om hjälp. Och jag ville också att Karin skulle be om hjälp och kanske inte få hjälp. Men det var väl väldigt viktigt för mig att läsaren, att liksom åstadkomma det här överskridande så att läsaren skulle kunna gå in i hennes kropp och känna sig som att också vara i det här rummet. Och det här rummet är i mångt och mycket en kamp, men det är din inre delen och ett driv och någonting som längtar framåt. Men ytan är huset, vinter, kyla, snö, drivor. Och jag skulle vilja att du, för den som inte har läst dig eller vet vad boken handlar om, så du sätter ramen på den första sidan, tycker jag, om du läser den. Det var i slutet av vintern. Under himlen som alltid varit där och som nu var mörk såg huset fortfarande nästan nytt ut. Det tycktes som om det hade en sorts glans. Omkring det fanns inget annat än tystnaden och snön. Den låg i ramar om de frostbeslagna stora fönstren och stod upp ur skuggorna i höga drev mot husväggen. Det var inte skottat någonstans. Vinden hade piskat upp snö som lagt sig i en liten vall på trappan framför ytterdörren. En frusen våg som visade att ingen kommit ut eller gått in här på flera dagar. På insidan var dörren reglad och ordentligt låst med flera lås.
och närmast innanför den stod en trasig papperskasse ur vilken vita och bruna kuvert stack upp. Räkningar och brev som inte blivit öppnade. Golvet var kallt och fläckigt av smältvatten och lera som stängt, också på kassen. Hallen låg i mörker som om det inte alls var morgon. Spegeln som hängde där var sned och smutsig. Framför den stod Karin, barfota och naken. Mm. Det är en väldig nakenhet på många plan som möter läsaren. Mm. Och utsatthet, som du säger, och ensamhet. Hon är extremt ensam, bokstavligt och inom sig, och söker vägar och går och tar sig fram, men också funderar väldigt mycket på sin situation. Vad väntar Karin? Det här är bokens första sida. Vad väntar i hennes liv? Mm. Det är väl det. Jag tror att hon lever ganska mycket med en sorts skamkänsla av att ha valt fel. Och det tror jag är också det som, alltså jag tror att det som väntar, hon undrar ju väldigt mycket vad är det och hur ska hon, alltså hon tvingas på något sätt ta tag i sin situation därför att hon nu har ett barn som hon måste ta hand om. Och jag var väldigt, flickvännen handlar ganska mycket om begär. Och jag ville väldigt gärna skriva om behov i den här romanen. Och just hur man, hon tvingas ju att liksom tillfredsställa barnets behov hela tiden. Och det är, tvingas är kanske fel ord. För att som jag ser det så är det, ja, det faller sig väldigt naturligt för henne att göra det. Och barnet är å ena sidan någonting som är en boja och som någonting som hon själv inte har riktigt valt. Hon tycker ju att det är hennes man som har lite grann fått henne till där. Och det är också någonting som hon har varit rädd för att få barn. Men samtidigt så blir det barnet som någonstans bär henne framåt och gör det möjligt för henne att gå vidare och ta sig ur det som hon befinner sig i början av boken, som är nästan någon sorts depression eller en sorg i alla fall över att ha blivit lämnad ensam kvar och att livet plötsligt ser ut så här. Mm. Någonstans säger hon, det är klart att ingen bryr sig om någon annan egentligen. Och den frågan, den är djupt existentiell. Mm. Och en fråga för alla människor i sina liv. Vem har vi förutom oss själva? Och hur mycket är upp till oss som enskilda individer att leva livet? Mm. Och hur ensamma är vi egentligen? Och den frågan hör jag. Och hon finner ju en slags vän, mening i alla fall, i sin dotter, Dream. Mm. Och barnet står både, tänker jag när jag läste, för utsattheten men också hoppet. Mm. Och den som kan ge henne någon slags driv, förutom det inre. Att ta sig ut ur huset, att ta sig ut till andra människor och söka sig en framtid. Titeln Den vita staden, den får mig att tänka också att det här inte bara är en fråga för Karin, den enskilda människan, utan när ytan rämnar, när vi står där helt nakna och känner oss oerhört utsatta, som vi gör som människor i livet. Mm. På ett plan så kommer ingen från Karins fråga kring huruvida vi är ensamma egentligen eller står i relation med varandra eller någon annan. Mm. På vilket sätt är boken också en samhällskritik? Mm. Jag tror är det? Titeln fångar en samhälls en bild i alla fall. Därför att jag tänkte väldigt mycket på oförvitlighet. Alltså Karin är ju en person som vi
moraliserar över. Men hon är också, alltså hon tampas ju själv med alla de här frågorna och har gjort tidigare också. Och jag ville, alltså oförvitlighet är en föråldrad term, men samtidigt så används den ju i migrationspolitiken till exempel, eller oförvitlighet krävs för att få ett medborgarskap i till exempel Sverige. Och så idén om att man inte har begått något brott. Och jag tänker väl på min egen blick på Karin eller allas vår, alltså den vita staden, det är ju liksom den stad som hon befinner sig i och går omkring i under vintern, men ännu mer för mig så är det en sorts bildlig tillvaro som jag uppfattar att vi i ett kollektiv befinner oss i, som präglas av vår idé om vår egen oförvitlighet och att vi själva inte begår några brott och kanske inte ens gör några fel. Och det är också det hänger också ihop med det här som du talade om innan, den liksom ensamma människan, att jag tror, för de flesta av mina böcker annars, de kommer till efter ganska många år av tänkande och frågeställningar kring hur jag ska skriva, men det här kom väldigt mycket mer plötsligt. Och jag tror ett behov som fanns, som jag kanske inte såg då när jag började skriva, men jag tror att jag hade ett behov av att ge mig in i det här liksom rummet där hon är, därför att jag kände mig väldigt ansatt av en sorts människoideal, som jag ser ett samhällsideal där bilden av människan är att hon är stark, och en liksom dramaturgi som jag tycker att vår tid är väldigt präglad av, där en människa förvisso kan möta en svårighet eller ha en svaghet, men i den här berättelsen om henne som jag tycker att vår kultur är ganska ockuperad av idag, i den berättelsen så finns svagheten bara till för att accentuera hennes styrka och berätta om hur hon trots allt klarar sig, och att det finns den här idén om människan som inte behöver hjälp. Och samtidigt då så har jag ser ju runt omkring mig en helt annan verklighet där människor har väldigt stora svårigheter. Men jag tycker att det finns så mycket i vår samtidskultur som försöker se bort från det hela tiden och försöker styra bort från det svåra. Medan för mig som författare så är det ett privilegium som jag har att få titta på det och få arbeta med det. Men jag tror att i många fall så vill man liksom, i den här framgångskulturen vill man också dra in litteraturen, man vill dra in författaren i det. Och där tror jag att det skapades någon sorts längtan i mig att få skriva om det som jag upplevde fanns i det här tomrummet mellan liksom vårt människoideal och människan som är ensam och behöver hjälp, som jag ser överallt. Du ska få läsa här lite kort om när kronofogden kommer för att utmäta hennes hus. Och du kan läsa därifrån och ner. Förlåt, härifrån. Där kan därifrån. När, sa hon. Ja, verkställigheten är ju i nästa vecka, så det är ju, vad blir det, 9 dagar nu, va? Och då har vi ju en utmätning av fordon vid samma tillfälle, som alltså är din bil som står här utanför. Ja, jag antar det. Den stora svartvita fågeln steg och sjönk på himlen igen med vingarna utspända. Den ena såg ut att vara riktad rakt upp i skyn. Det skottsäkra glaset släppte inte igenom några ljud. Men hon föreställde sig hur fågelns skrik pulserade över sjön, överallt på andra sidan fönsterrutan. Och var ska jag bo? Hon hade inte tänkt säga det högt. Kvinnan satt tyst som för att rama in förödmjukelsen. Hon kände något stiga upp ur hålet som var i henne. Hon trodde att hon skulle kräkas. Barnet började gråta och hon reste sig, gick fram och lyfte upp henne, gungade henne och tryckte henne mot sitt bröst och sitt eget bultande hjärta och tog ett par steg över golvet.
Med ditt författarskap så tänker jag att du sätter den utsatta människan i centrum och drar med dig alla oss andra. Mm. Och i ditt svartvita, både i böckerna, de är svarta och vita, fågeln är svart och vit, så vill du säga, tänker jag, motsatsen. Gråskalorna är mycket, mycket större och gemenskapen oss emellan är mycket, mycket större än vad ytan säger. Så när det rämnar, så någonstans är vi inte fullt så ensamma som bokens ord berättar, utan i utsattheten, i ensamheten, så är vi människor tillsammans. Så tänker jag. Mm. Tack för ditt författarskap och ditt bidrag i mänskligheten. Tack. Tack så mycket. Tack. Ja, tack Carolina och Ylva.